Då ska jag förenkla det här. Det första jag gör är att jag låter minustecknet stå kvar. Och så skriver jag om det här då, för jag vet att ett tal A upphöjt till minus en exponent är detsamma som 1 delat med A upphöjt till exponenten på det sättet. Så då skriver jag då kvoten 1 delat med minus 2 upphöjt till 3. Och Ett negativt tal upphöjt till en udda exponent det blir en, ett negativt resultat. Och 2 upphöjt till 3 är 8, så det här blir då 8. Så Jag får minus 1 eh, delat med 8 minus 8. Då har här minus minus, minus minus blir plus, så det här är en åttondel.